40-talsfilm. Typ. Fan, det är bra. Sen så bara kör man den då. Jag menar, jag måste få ge igen nu, så du ska få ett normalt samtal om mig nu. Jag är inte säker på att jag kan göra det inför en kamera alltså. Du står där med den uppkörd i mitt ansikte hela tiden. Jag lyckas ändå ganska bra. Ja, men så du kan, det känns som att du är erfaren. Lite. Precis, jag har ingen erfarenhet av det själv. Nej, men du kan försöka. Man känner som press för att säga någonting vettigt. Typ, ja. Ja, alla barn, rök inte hasch. Då kommer ni bli höga. Ni kommer hamna på gatan. Ja. Ni kommer börja med heroin. Ja, ni kommer börja med heroin. Det är en inkörsport till tyngre droger. Börja och sluta med heroin. Ja. Ni kommer dö, helt enkelt. Ni kommer dö. Alltså, heroin är ingen borg. Nej, det är det inte. Min langare kör med heroin. Han är körd. Men det är ingen bra grej. Nej. Nej, det är det faktiskt inte, för att vara helt ärlig. Alltså, folk som testar sånt, de måste ha en konstig verklighetsbild på något sätt. Mm, jag tänker också det. Jag har varit nära någon gång. Men sen så var det så, nej, fuck it, och springer därifrån. Det är nog klokt. Ja, men det är liksom så. Ja, men det är ju det. För man hamnar i... Man hamnar i det umgänget, sen kan man stå emot det. Och så sticker man därifrån och bara, nej, det här funkar inte. Nej. Det är liksom så. Nej, men det är ingenting man borde börja med. Nej, verkligen inte. Inte skjuta upp överhuvudtaget. Jävligt dumt. Du kan få in det på så många andra sätt. Men man kan köra amfetamin i röven liksom. Ja, precis. Det tar sig upp till 99,9%. Ja, alltså... Så... Det är liksom... Varför kan man inte bara göra det istället för att skjuta upp? Jag funderade på att köra svamp i röven, men jag visste inte hur det skulle gå till. Går det? Jag vet inte. Jag vet inte, om man stoppar upp en massa svampar där, så bara hoppas på att någonting händer. Men jag tror inte att det går till. Det går väl inte? Nej, det funkar. Det tas inte upp på samma sätt. Det tas inte upp på slemhinnorna liksom. Det sitter väl bara i... Nej, jag tror inte det går. Alltså här i Lund, man kör svamp, för det finns ingen LSD i den här staden typ. I Lund finns det inte. Nej, det är dåligt med. Jag får för 75 per lapp. Oh! Det är schysst alltså. Du kan höra av dig ifall du vill. Det vill jag. Ge mig ett nummer.